Konstnären Niels Christensen har hittat en alldeles speciell nisch för sitt måleri. Han målar skräp, men i detta skräp hittar han den estetiska skönheten. Med sitt måleri vill han också väcka frågor om vår miljö och få oss att besinna oss och återanvända istället för att slänga. Du gör konst som baseras på återvinningsmaterial. Hur började du med det? Ja, det började jag med att jag jobbade på ett företag i Helsingborg som sysslade med miljöprodukter. Och då hade jag min gång på soptippen och där såg jag några motiv som jag tänkte man kunde kanske måla en dag. Och de låg i bakhuvudet. Men du målade någonting annat innan? Ja, jag började ju egentligen att måla olja för ungefär 5 år sedan. Och jag hade inte målat något vidare i olja innan, så att jag var tvungen att lära mig. Så jag tog då och hittade motiv. Det närmaste jag hade, det var min egen trädgård. Och så övade jag mig på det lite. Det finns ett miljötänk i dina bilder. Ja, det gör det ju. För att jag vill ju gärna att den värld vi lever lämnar efter oss, att den ska vara bra för våra barn och barnbarn. Och med tanke på allt som pratas och uttaget av råvaror, så tycker jag det ligger en bra idé i återvinningen. Men du tycker också att det här med att måla återvinningsmaterial är ganska fint? Jag tycker det är skoj, för att om man studerar de här krossade flaskor eller ihopknycklade burkar som börjar rosta och etiketter som går i upplösning därför de utsätts för väder och vind, är rätt så intressant faktiskt att studera i detalj. Hur går du tillväga när du målar? Ja, mina tavlor är ju lite komplicerade, så de tar ganska lång tid, mellan 6 och 8 veckor minimum för en tavla, och då måste jag ha någonting att studera minnet på, så jag tar i regel ett foto som jag då kan titta på. Och då är du uppe på soptippen i Helsingborg, eller? Ja, jag är på soptippen i Helsingborg av naturliga skäl. När jag måste slänga skräp ibland, då har jag en kamera med bilen. Om jag ser någonting så kan det mycket väl vara att jag knipsar en bild och så att den kan bli en tavla sen. Men jag ser ju återvinning på andra ställen också, om vi är ute någonstans. Jag är på andra soptippar också än som Helsingborgs. Så sopor är lite estetiska egentligen? Ja, det är det ju, för att om man ser att det gäller mycket, det är ju förpackningar till stor del, och där ligger mycket estetik bakom att skapa förpackningar. Så att en gång i tiden hade det krävt mycket kreativa insatser. Så att du har ändrat dig lite på äldre dagar, om man får säga så? Ja, jag har börjat att inse att man kanske måste tänka om. Alltså, man blir kanske klokare med åren, man kan hoppas på det. Du sa till mig tidigare här att människor blir glada av dina bilder. Ja, jag har märkt det. Och speciellt helt unga människor, tonåringar och liknande, de är enormt intresserade av den här tavlan. På något sätt är det liksom att de kan identifiera sig själva med det. Och jag har varit ute för unga människor som stått och tittat på mina bilder när vi höll på att hänga dem på en utställning och tyckte att de var jättefräsiga. Och sen undrar de vem som har målat dem. Och, ja, det är han där, och då blir de jätteförvånade, för de hade förväntat sig att det skulle vara någon kille i 20-årsåldern. Det skulle passa in i det tänkandet.